Tjena och välkommen tillbaka till Globalist TV. Ja, vad är det som pågår? Ja, vad säger man? Jo, det var så att jag pratade med Perra, som brukar infinna sig på kanalen. Han har ju en vän som är expert på symbolismen och allt som har med det sjuka som sker ovanför våra huvuden, och väldigt många och majoriteten av människorna på denna planet märker inte av det. Och där kom det till att spinna vidare på det som faktiskt förekommer. Så att jag kommer att berätta det nu, och jag tycker det är intressant, och det är absolut inte ovanligt, och det är absolut inte en slump, och det är absolut inte förvånande, för att det är så här de jobbar helt enkelt. Och det är så fantastiskt hur de, låt mig citera Per innan jag börjar, de pissar på människorna på denna jord. Nu kör vi. Ta lite kaffe först. Pan i grekisk mytologi, han är förknippad med skogar, fält, herdar och deras jordar. Och han är en halvgud som är i engelskans ord demi. Så det är ingen slump att det heter pandemic. För att han är herde över fårskocken, han styr över fårskocken och han skrämmer människor. Och vad är det som pågår i denna covid-19 just nu? Jo, människor skräms till döds, rent av. Ja, inte alltid då, men ja, vi fattar. Och det är inte heller en slump att ordet panik kommer från Pan. Då han skrämmer fårskocken så kraftigt att det utlöses en enorm panik och rädsla. Vilket också förekommer just nu i världen. Och han skrämde ju, som jag sa, boskapsjordar, krigshärar och folkhopar. Och folkhopar är det ju mest klockriga rena som är förknippat med det här. Och det var ett ord som jag har läst på om. Och det här fantastiska, när han är förälskad i den här nymfen, Syrinx. Ja, det stavas med S och slutar på X. Sen har vi kopplingen där att ett annat namn för spruta är Syrinx, fast med X och slutar på X. Men det uttalas ungefär likadant. Men det stavas syringe, för att tillägga någon form av förändring ändå. Men det är så pass nära att vara slump. Pan är gestalt för ondskan och har illustrerats och förknippats med Satan, djävulen, Lucifer, Belzebub, Hinhåle, you name it. Och han är ju bock, fötter och horn på huvudet. Så att det är inte heller en slump att det förknippas med ondska och Satan helt enkelt. Om vi fortsätter med kopplingen till saker och ting. FN och WHO har en krans runt omkring sig på sin logga. Och Pan är förknippad med hederpipan, hederstaven och barkträdskrans. Och hederstaven, det behöver vi inte gå in på, men stav är förknippat med till exempel med obelisker, alltså det manliga könet helt enkelt, alltså det styrka för manlighet helt enkelt. Det, så kan jag säga, men vi hoppar över det i alla fall. Men det intressanta är att kransen där, som också är kopplad till Pan och WHO och FN, och när vi kopplar till det här med pandemic och spruta, och så tar vi det ännu längre hit till WHO och FNs kopplingar till vaccinet och viruset och hela medeviten. Och speciellt WHO har ju den här staven och ormen runt omkring sig på loggan, och den här staven, det är en hederstav. En tolkning av den. En hel stånd är oftast med en krok för att fånga in boskapen helt enkelt. Men när jag söker på hederstav och symbol, då kommer den där
staven och ormen upp när jag googlar. Och det ser ut så här. Och jag förstår inte riktigt hur det egentligen är kopplat. Med tanke på att jag vill bara veta vad hederstaven är. Alltså symbol, alltså vad kan, ja, typ som att det skulle kunna betyda manlighet eller vad det nu kan vara. Men då dyker det där upp som exakt som är på WHOs logga. Och som är på ambulanserna på motorhuven eller vad det nu kan vara. Det där, det finns säkert fler symboler, men alltså som är mer logiskt förklarat till det utåt sett. Ambulansen har en sån, för det betyder så här, för att det handlar om medicin och bla bla bla. Men det finns alltid en mörkare sida av symbolismen också. Så att det finns alltid två världar där. Så, ja. Så ja, som jag sa, symbolism, det finns ju överallt. Och när man inte förstår, jag tror ni, de flesta av er som tittar på det här, ni förstår, ni vet vad det handlar om och så vidare. Men det blir svårt för en vanlig individ att förstå det här i samband med, ja, med siffran 33 till exempel, eller vad det nu kan vara. Och allt det där. Men cirkeln är sluten ändå när allt kommer omkring. Så att som titeln är, vi jagas av en halv gud. Och där skulle jag bara spekulera och säga, de som styr och de som gör detta mot oss, ja, de är ju inte gudar, utan de spelar i båda världar helt enkelt. Ja, det var väl lite mytologisk information och en slags lektion från mig för idag.